Jag räknade först ut andelen röster då och det blir ju 26%. Sen hittade jag den här fina formeln i boken här med felmarginal. Och det är 1,96 gånger sen roten och det är procentsiffrorna som ska in här ju. 26 där och 26 där och det var 1200 totalt som de hade frågat. Och ligger man över 1000 cirka i en sån här undersökning som det brukar vara när man frågar folk om vad de röstar på. Så är det, kan man räkna med en tabell också lika gärna som finns i boken också. Och det värdet är ju då 2,5% för det här intervallet med 26% här. Men när man räknar får man se upp lite grann med miniräknaren. Jag märkte här, jag slog fel först. Men man kan ju räkna ut det först och sen dela med 1200 sen roten nu. Och sen ska man gånga med 1,96 där. Och man tycker det är krångligt med alla parenteser som blir. Och så frågar de om det här ligger inom felmarginalen. När de hade då 24% året innan. Så ökningen, säger man, är ju inte statistiskt säkerställd då eftersom den ligger inom felmarginalen då. Men man kanske räknar ändå, jag tror partiet själva räknar med att de har höjt sig i alla fall, tror jag.